Martinez MMA-nytt här med Jack Hermansson som möter Enoch Torres på Cage Warriors 66 här i Köpenhamn. Så Jack, du är tillbaka till Cage Warriors, tillbaka till de europeiska organisationerna. Hur känns det? Jo, dags igen. Det ska bli riktigt skoj. Alltså. Jag längtar och längtar till imorgon. Absolut. Och du kommer då från ett par matcher i Bellator som tyvärr inte riktigt gick ditt håll. Men hur ser du tillbaka på den upplevelsen? Alltså jag fick lära mig mycket. Det var långt att resa och man kanske vill prestera lite extra och börja tänka över mer det man ska göra och allt det där. Så jag tror jag fick lärt mig mycket av den upplevelsen där och ta med mig det vidare. Och när du kollar tillbaka på matcherna, känner du att du utvecklades också just på grund av att möta kanske ett annat sorts motstånd som man inte hade mött i Europa? Ja, absolut. Jag mötte bra motståndare och sådär, men jag tror framförallt att det var allt som pågick runt omkring som jag lärde mig mest av. Så hur det funkar bakom scenerna sådär och kanske de amerikanska idrottskommissioner och sånt och testning och allt det? Precis, allt det där och mer uppmärksamhet och kanske också det att man individuellt ville verkligen prestera och fick lite mer press på sig på det viset då. Naja. Nu är du tillbaka till Cage Warriors där du är obesegrad också. Och de verkar vara väldigt glada för att få tillbaka dig. Och det ställs nu mot spanjoren Enoch Torres som är ganska erfaren i den europeiska scenen. Vad vet du om honom och vad tycker du om honom som motståndare? Alltså han har en del erfarenhet, 19 matcher i bagaget och en ganska stabil fighter. Han är svår att avsluta, fysiskt stark. Tycker inte han liksom pikar på något speciellt område så, men han är någorlunda allround och en tuff motståndare. Och som du nämnde så är han ganska erfaren. Han har ju mött ganska många. Tror du det ger honom någon form av fördel eller tänker du snarare kanske han vet väldigt lite om dig eftersom du inte gått lika många matcher, han kanske inte hunnit se lika mycket av din fightingstil? Jag tror att erfarenhet är alltid bra att ha med sig, så han kanske har en edge just på den biten där, men det spelar ingen roll vem man har mött innan, så det är en annan person han möter imorgon. Ja, och till den personen han ska möta imorgon, var ser du dig själv som starkare eller var ser du att du har det största övertaget i den här matchen? Jag tror jag kommer ha det vart matchen än hamnar, men jag har liksom min brottningsbakgrund som jag ser väldigt överlägsen i jämförelse med hans. Och sen så är jag helt säker på att jag kommer vara den snabbare personen där inne. Jag kommer att vara lättare på fötterna, bättre fotarbete, snabbare händer. Okej, det låter som att du ser dig själv starkare i stort sett varje distans. Ja, jag har stor tro på mig själv och jag är helt säker på att jag kommer kunna behärska matchen vart vi än hamnar. Så Jack, du är svensk men bor i Norge, tränar i Norge och som vi snackade om lite innan, MMA är ju olagligt i Norge att tävla. Hur är det att försörja sig som fighter i ett land där det är olagligt? Jo, det är såklart inte, det är inte lätt. Det är svårt att få hjälp ekonomiskt såklart. Så man prövar så gott man kan och man jobbar vid sidan av och prövar att dra in sina pengar, men jag prövar att leva på ett sånt sätt så jag får träna så mycket som möjligt. Och i Sverige så började det ju bli allt mer rumsrent och populärt, speciellt med Alexander Gustafssons popularitet och det känns som de flesta medier har börjat ta åt sig det allt mer och mer. Men hur är det i Norge? Alltså, har du fortfarande lite av den där smutsiga stämpeln som du hade i Sverige för 5-6 år sedan? Jag ser att det börjar lossna nu det sista. Blir mer och mer mainstream där också. Och Sverige har ju satt lite fart på det sedan innan och så jag tror Norge kan följa lite Sveriges exempel och på så vis skynda på processen lite grann. Men är det en stor skillnad från Sverige eller är det kanske mindre? Just nu så är det en stor skillnad. Sverige har gått från att inte heller var lagligt till att bli liksom en dominerande MMA-scen i Europa. Så jag tycker Sverige har verkligen lyft sig ganska många hack upp då. Så måste du rättfärdiga det eller försöka förklara att det inte är lika farligt som det ser ut när du träffar folk ute och
De frågar vad du gör för någonting. Det är fortfarande lite där, absolut. Ja, men det är lite mysigt också. Lite old school, tillbaka till rötterna för MMA. Så då återigen till morgon. Det här hemmaplan i Skandinavien i alla fall. Cage Warriors satsar. Och det kommer vara väldigt många skandinaviska fans. Det är en hel del svenskar som kommer över. Vad borde de förvänta sig av din match mot den oktober till morgon? Alltså, ja, jag ska verkligen pröva att visa hur bra jag egentligen kan vara. Jag tycker inte jag gjort det i någon av mina matcher tidigare. Så jag ska verkligen pröva att prestera till min förmåga då. Och visa dem att det finns en till svensk kille där som är riktigt bra där ute. Ja, ja. Och om allting går så som du önskar, hur tror du då matchen slutar? Han kommer att sova då. Så. Har du någon specifik sådär, du hade velat kanske ha någon speciell submission eller någonting sånt där som du hade velat avsluta med? Det blir en höger jabb och en vänster krok som avslutar då. Bra, bra. Jag gillar specifika beskrivningar. Så då kan fansen förvänta sig en jabb och vänsterkrok imorgon, eller var det högerkrok? Det är en höger jabb och en vänsterkrok, lägg märke till det. Okej, höger jabb och vänsterkrok. När Jack Hermansson möter spanjoren Enoch Torres på Cage Warriors 66 här i Köpenhamn. Tack så mycket och lycka till. Tack så mycket.